sellest, kes pidevalt kuulas kõiki Vaba-Euroopat ja kõiki sellised. Ja sai kätte ka, jah? Jah. No, vahel oli nüüd segamine peal. Mm-hmm. Siin on nüüd 7. mail 1999. Mm-hmm. Tanel Tartust ja siis ka Edgar. Kohe. Jäätä banaaniga või mitte. Rikud mul läätsa ära. Kui ma 3 banaaniga panen, siis üks võibolla ei aita. Kas see jutt ka peale jääb? Kuidas? See on väga ikkivookne jutt. See ei ole midagi see võrdes sellega, mida me Tartus hakkame rääkima. Eks. 1999. Lähme poosi sisse. Räägi paar sõna ka. Oi, nüüd on juba aparaadid käivad. Ja ennuga kunagi ei tea, tähendab, siis tuleb jah mingi ametlik. Ei võtta, Aga tehnika on ju vahepeal arenenud, nii et läheb ikka iga kord paremaks. Ainult inimesed lähevad muidugi mõned vanemaks ja mõned nooremaks. Aga noorte kambad, eks ole, oma vahel, kas pikas üliõpilased, eks ole, võtavad viina ja võtavad natuke, eks ole. Ja, ma siin lõpe kallale. Ei, lihtsalt siin.
kolme taas. Joo, siinä ei Jo.
Och önska henne en god sommar. Tack så mycket. Vad det är härligt att få stå här vid kullen och fira ett läsårsavslut. För en del kanske det känns lite vemodigt. Jag tänker speciellt då på de elever som går i årskurs 6 och firar sin sista sommaravslutning här i kullen. Men ni går vidare mot andra mål. Och jag tycker att det är så ljuvligt att stå här. Att se all vacker grönska. Att höra alla vackra sånger. Att det är faktiskt så att man känner i hela kroppen att nu är det snart sommarlov. Under sommaren brukar jag läsa mycket. Jag plockar ibland fram några mina gamla favoriter. En av dem är boken om Nalle Puh och hans vänner i Skymila skogen. Och varje gång jag läser den så känner jag vad mycket vi har att lära oss utav djuren. För är det så att Nalle Puh inte vet någonting eller inte förstår så frågar han. Han frågar Kristoffer Robin, Ugglan, Lasse eller någon annan. Och så får vi också göra. Vi får ta hjälp av varandra och lära utav varandra. Och i Sjumilaskogen flyttar in ett exotiskt djur. Ett djur som har familjen i fickan. Och det blir lite förvåning och förstämning. Men man lär sig snart att respektera varandras friheter. Att genom att samarbeta så klarar man sig bra. När du vaknar på morgonen, Pulsamasse, vad är det första du säger till dig själv? Undrar vad vi får till frukost, sa du. Vad säger du, Masse? Jag undrar om det ska hända något spännande idag. Ja, det är ju samma sak, sa du. Ja, hon är 66. Och när Nalle Puh frågar Kristoffer Robin vad han tycker bäst om att göra, så svarar han, ingenting. Hur gör man ingenting, frågar Nalle Puh. Jo, det är att gå och ströva och lyssna på allt som man inte kan höra och ha det skönt. Det är att göra ingenting. Och jag önskar att sommarlovet ska ge er tillfällen då det händer något spännande och att ni får tillfälle att precis som Kristoffer Robin och Nalle Puh får göra ingenting. Att bara vara och njuta av omgivningen. Till alla som har bidragit att genomföra denna vackra avsnitt. Tack ska ni ha och glad sommar. Yeah.
tittade på Sandra. Tittade på. Han är ny lappan. Han har fått riksnamn på Lalla. Axel! Titta här. Axel! Hej! Anna! Åh, har du tittat Anna då? Titta Anna på honom. Det var det värsta jag måste säga. Nej, jag tog mig in och tyckte att det var så bra. Tack så mycket killar, lite hårda skor. Ja, idag var det inte upp på något sätt. Det blir inte alltid som man tänkt. Jag trodde det var jag som skulle få solsting där ute. Men så var det Mirske som drabbades. Jag tänkte att jag hade tunnast hår. Då var jag som drabbades först. Men så blev det inte. Och ni? Fick vi en chans här då att se att vi klarar ett tag utan mig. Det känns väl ändå lite speciellt. Det är absolut inte första gången som jag har sommaravslutning. Duktig på att läsa estniska. Men det finns i alla fall möjlighet kanske att ni har det, tar det som en utmaning. Alltså ni kan läsa vad helgen har läst eller skrivit sina böcker. Det är jättetråkigt.